Hej mina vänner, tisdag. Det nya året närmar sig. Julen är slut. Jag vill vara ärlig. Det är Steppi! Jag vill vara ärlig. Idag har jag en liten svacka. Jag har gråtit ganska mycket idag. Och jag känner min svacka när jag är ute med Steppi och om alltså min tålamodsgräns gentemot honom. Och där måste jag vara självdisciplinerad på något sätt. Svacka. Antagligen är svackan hänger ihop med själva kommandet av nyår. Och jag vet inte om jag är rädd för att vara nyår själva. Det är första gången. Eller inte. Jag brukade ha i princip firat nyår på en ö ihop med en kvinna. Inom alla åren i princip. Och där bastade vi klockan 12. Så gick vi in klockan 12 i iskalla Östersjön. Ö bastun. Och druckit lite champagne och så. Och förra året har vi varit mycket i sängen och tittade på Rasken, på Mobergs Rasken i princip, på SVT, alla följer. Ja, det var skönt. Och nu är jag själv här. Jag ska göra detta som min personliga test. Detta tunga ner mig. Men jag är beredd vid datorn. Det hänger en skylt. Det står bara tre ord på den. Nietzsche, Absicht och Danke. Så. Men tack så mycket att ni tittar och jag får sådana väldigt trevliga kommentarer. En kommentar bland annat var att man inte kunde se någon kommentar på YouTube. Jag är ju ingen YouTube. Jag känner inte någonting därifrån egentligen. Men jag har hittat i inställning förhoppningsvis idag. Det var lite gömt att kommentarerna syns. Ja. Kvinnor och världsförbättring, eller hur? Men det tynger ner mig i någonting annat också. Jag känner mig så oförstått. Nu märker jag hur jag börjar gråta igen. Eftersom man kan ju bara se sakerna ur sitt perspektiv. Steppi, komma här. Ursäkta, jag vet inte vad han gör. Jag tittar bara kort, okej? Steppi, boysen, komma här. Kom här till mig. Kom här. Han ville gå ut. Han ville gå ut. Ursäkta, lilla pausen.
Ja, oförstått. Alltså, hur kan jag göra mig förstått lite längre? Man kan ju säga till sig själva, vi går i en jättebra tid. 2022 är jag helt övertygad bli för min själ det allra bästa år som jag har haft. Och jag tror för många människor på jorden är det samma sak. Det är jag helt övertygad om. Karl Norberg, igår kanske. Han pratade en del om de där 20% som det behövs för att svänga in i våra nya bana. Och det gör mig naturligtvis lite, alltså jag tror också på den 20%. Det finns ganska många undersökningar som till vårt samhälle i alla fall, passar bra ihop med de 20%. Någon annanstans tror jag inte funkar detta. Men just i våra människor samhälle funkar det jättebra. Så. Tack så mycket. Jag fick också här från någon i Roslagen ett inbjudan till en kaffe och Steppi får den maten som han vill ha. Tack så mycket till vägen. Roslagsvägen heter den tror jag, va? Eller? 276. Det krockar lite grann med min bekvämlighetsavveckling. Och det tillhör bilen också. Jag har ingen bil mer. Alltså jag har en bil men jag kör inte mer bil sedan ganska flera veckor. Men jag ska tänka, jag ska kommentera detta också en gång till honom. Oh, väldigt skönt att det finns ju, det är inte så långt ifrån här. Om det finns några andra, vad vet jag, i Uppland eller i Roslagen. Kring Norrtälje, Rimbo, Östhammar, Örgrund, om man så vill. I det där hörnet. Skulle vara jättekul att träffa andra personer. Hemma hos mig är ni alla välkomna. Alltså mitt hus är öppet, står öppet. Och det var tidigare också, där bodde jag en bostadsrätt. Där var dörren också alltid öppet. Folk kom in och gick bara. Ni är att prata lite mer personligt med personer, om man så vill. Någonting helt annat än stå här framför en YouTube-kamera. Jag har, om man så vill, försökt dela upp. Göra någon slags procentual andel av mitt liv. Jag pratade tidigare att jag försöker hålla översikt också för mig. Och jag kan säga mitt förhållande till andra kvinnor i ett förhållande, om man så vill, dominerar i alla fall mitt liv. Alltså mitt liv som praktisk omsättning av mina huvudstankar. Jag tänker ganska mycket på andra kvinnor som jag har haft, som jag har haft en relation till. Nu för tiden är det en kvinna som jag var ganska länge ihop som har upplevt jättemånga fina grejer. Från Kuba till Island. Och vi har avslutat vårt förhållande.
Men jag kan inte så riktigt avsluta vårt förhållande under de där omständigheterna. Jag vill gärna föra ett samtal för att göra den där komplett. Jag vill gärna avsluta förhållandet eftersom jag inbillar mig att jag kan gå bättre vidare, lite friare. Och den där kvinnan, hon vill inte mer prata med mig. Och detta är lite, jag måste hitta en väg för detta. Det är sedan ganska länge så, sedan flera, vad vet jag. Det började väl typ förra året eller så. Att vi var på väg att skiljas. Alltså att skiljas inte, vi var inte gift. Att skilja våran relation. Och detta vill jag gärna avsluta i ett samtal. För att jag tror vi borde må bättre än den där avslutning som fanns. Jag tycker mycket om den där kvinnan. Och alltså tycker om, jag tror att min kärlek, den gick förlorad någonstans. Men jag tycker ändå mycket om henne. Och är det egoistiskt att jag vill gå vidare? Det oavslutna hänga i luften på något sätt. Alltså, jag appellerar en gång till denna kvinnan att föra ett litet samtal så att vi kan avrunda detta. Och jag tror vi kommer vara lite mer befriat i huvudet. Hennes tillvägasätt. Jag vill inte diskreditera henne. Men det är lite så som jag har varit som tonåring. Hon är lika gammal som jag. Hon beter sig lite grann som tonåring. Ja. På henne tänker jag en del. För att det hänger så i luften. Ah, ja, det kanske det blir någon lösning för detta också. Jag jobbar på detta. Ja, sen är vi här. Julen. Det har inte för alla de som, eller hur börjar man med detta? Alltså jag tycker att man ska inte ha förväntningar. Den som inte har förväntningar, den kan inte bli, ja, besviken på dem. Så, och detta är en central mening, att jag inte har några förväntningar överhuvudtaget. Eller jag försöker inte ha dem och jag tror inte att jag har dem. Men det nya året kommer ju lite grann mer. Det vet jag. Och nu var det sista julen under de där förutsättningarna. Och så jag måste mer tänka hur jag gör också med kvarten här. För att det är lite för kort. Det blir en press i mitt huvud som jag inte kan stå ut. Och därför skiter jag i den där kvarten nu och gör det av mina känslor. Hur långt jag går. Ja, det är ganska kallt. Vi var ute. Antagligen blir det inte så mycket prat idag. För att
Det hänger ihop med den där svackan. Och meningen. Och hur långt avståndet är mellan mig och de människorna som jag träffar här. Det är så långt. Ja, naja. Det hänger min abborremössa har jag hängt dit. Jag hoppas att ni får alla en bra dag. Och det är i princip bara en mental mellanberättelse här som jag gör idag. Men vi får se. Kanske någon förstår mig. Och sen hoppas jag att jag får kontakt med den där kvinnan i något avseende. Jag tror det är ganska viktigt för mitt huvud att vi förder ett avslutande samtal. Okej, nu skäller Steppi där ute. Jag önskar dig en trevlig dag. Jag försöker att komma ur min liten svacka. Tack så mycket att ni lyssnade och då hörs vi imorgon. Jag älskar er alla. Tack så mycket. Jag hoppas att ni har det bra. Som sagt, jag har det bra med lite svackor idag. Hej då.